Ja, jag får hälsa samtliga hjärtligt välkomna hit ikväll. Gäster såsom medlemmar i Sjömansklubben och även nya medlemmar som har kommit. Särskilt vill jag hälsa Kjell Aronsson välkommen. Det är tredje gången du är hos oss och vi har tyckt du är så väldigt bra så vi vill gärna ha dig i fortsättningen också. Varsågod. Tack så bra. Jag tänkte jag skulle börja med en sjömansvisa utan någon anledning. Den här är skriven utav Gunde Johansson och den heter Johnny. Och i refrängen där så sjunger jag hej och hå. Och då vill jag gärna att ni svarar mig med hej och hå. Där satt Johnny en kväll på en krog någonstans. Vad det var spelar kanske ingen roll. Han hade gått utan hyra sedan Mary sprang läck med sitt hem och sina prylar i en säck. Hej och hå, hej och hå. Utan hyra sedan Mary sprang läck. Hej och hå, hej och hå. Utan hyra sedan Mary sprang läck. Och drar du din shanty om bröd eller vin. Vad det är spelar kanske ingen roll. Men sjung gamle Johnny din shanty ändå. Medan dagarna rullande går. Hej och hå, hej och hå. Gamle Johnny nog sjunger du så. Hej och hå, hej och hå. Medan dagarna rullande går. Well, du klarade livet i kiosk-deptin. Hur det var spelar kanske ingen roll. Och din själ har du halstrat på kol i maskin. Så den är ganska sotig och fin. Hej och hå, hej och hå. Alla åren till sjöss i maskin. Hej och hå, hej och hå. Så den är ganska sotig och fin. Ja, så går dina krogår och dödsnätter grå. Vart det går spelar kanske ingen roll. Men sjung gamle Johnny din shanty ändå. Liksom förr på böljorna det blå. Hej och hå, hej och hå. Gamle Johnny, nog sjunger du så. Hej och hå, hej och hå. Medan dagarna rullande går. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag ska ta och fortsätta med en visa utav Evert Taube. En som heter Balladen om Aldebaran ifrån Bergen. I januari månad 1911 då hände detta om ni lyssnar vill en stund. Med last av kopparmalm vi lämnade Huelva och mötte väder redan i Gibraltarsund. Till roder stod ett trevligt år. En gammal skorv med last av malm nu börjar dyka, rulla, slå. Och man ser styrmannen i hela kroppen själva. Han tror att lasten genom sidan ut ska gå. Man hör ju talas om hur underbara ställen det finns söderut med sommar mitt i jul. Men ända ner till 42 parallellen. För sådant yttrande man saknar dock emul. Var sjö man vet, som fordom slet, att väst om Portugal och Spanien, det är som i helvetet. När som nordvästen laddar upp för stora skrällen, emellan jul och 13 dagen i allmänhet. Den gamla steamboat ifrån Bergen Aldebaran, ja denna gång var mönstrad på som lätt matros. Var ej i klass att skeppa malm, där i låg faran. Jag tänkte därför i Valencia dra min kurs. Men styrman sa, om du och jag
gott håller samman, Fritjof Andersson, så grejer det sig bra. Men ännu efter 40 år mig rider maran, i drömmen gör jag om den resan slag i slag. En båt på 1800 ton i sådant väder, som vi fick över oss i höjd med Santander. Och den går allting över bord som är av bräder, och det var också vad som genast skedde här. Libåta två, jag krossas såg, folkmasten gick kommando, bryggan var bortspolad redan då. Man stod på balkarna i rivna oljekläder och styrde hennes stick i stäv mot sjön ändå. Skylightet till maskin bröts ner och fram i skansen slog sjöar in och ut och allt av träflöt väck. Sen var det skorsten själv som tappade balansen, och med ett tjut i visslan stupade den i däck. Kapten stod stum och tugga skum, sen skrek han till och fick ett plötsligt anfall av delirium. Han fick ett slag av styrman så han tappade sansen, och styrman röt, du är beständigt full och dum. I 16 dagar höll vi stånd mot detta väder, och stäva sjön för halvmaskin för utan prut. Vi hade aldrig av oss våra oljekläder, och råpotatis var vår enda mat till slut. Så slog det om, och när vi kom dit som vi skulle med vår last till staden Hamburg småningom, då kom poliser i galoner och revärer och slängde oss förutan misskund i en prom. För myteri vi åkte alla i arresten, och med handbojor på fick styrman följa med. Ja, det var hemskt, och vi fick där besök av prästen som gav oss budskap om att även Gud var vred. Men domman sa att allt var bra, ty sådant läder som kaptens det skulle sådan smörja ha. Och denne medgav inför domaren förresten att det gått åt två flaskor black and white per dag. Tack så mycket. Dan Andersson har ju också haft funderingar över det här med sjön. Den visan jag tänker på nu, den har han väl inte riktigt skrivit själv, utan det är en översättning från en dikt utav Rudyard Kipling som han har kallat för Brooklandsvägen. Jag var ung och alltid mig själv till behag, och tyckte mig visst inte dum, tills på Brooklandsvägen jag mötte en dag en ung mö som gjorde mig stum. Lågt ner, där små lyktor går ut och går in, och i ungmör jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Det var mitt i en doftande juni natt, och österut åskan gick, och jag ansiktet såg fast den ljuset var matt, det var blott ett ögonblick. Lågt ner, där små lyktor går ut och går in, och i ungmör jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Hon såg på mig och log med en teg, hon log och strax försvann, men akt då gick min frid sin kos, och min glädje dröm försvann. Lågt ner, där små lyktor går ut och går in, och i ungmör jag glömt
teder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Så ringen nej till aftonbön i Brooklands klockor där. Dra ingen gad men upp ur sjön förrän jag på nytt blir kär. Lågt ner där små lyktor går ut och går in. Och i ungmör jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Kring Fairfields kyrka vattnet står ännu i tidig höst. Och förrän hon på högland står skall ingen ge mig tröst. Lågt ner där små lyktor går ut och går in. Och i ungmör jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Så låt mig gå till Brokland blott när åskan återgår. Ty där hon en gång fordom gått, hon kanske återstår. Lågt ner, där små lyktor går ut och går in. Och i ungmör jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. Och i ungdom jag glömt eder alla för en, men hon kan aldrig bli min. En visa som jag, när jag ser gamla Uddevallabor, försöker att sjunga. Det är en visa som handlar om vår store skeppsredare, Gustav Thordén. Han hade byggt laggården ute i Härrestad när den här skrevs. Hönseriet var under uppförande. Och han hade också hunnit med den här berömda resan till Danmark. Då han hade, om det var hamnstyrelsen som var med på den. Då de höll på att gått under med man och allt. Hade inte styrman varit nykter så hade det aldrig gått väl. Där finns några namn i visan. Gamla Uddevalla-profiler som ni säkert känner igen. Och visan är skriven utav min farbror en gång. Till en revy. Förut i Herrestad har de fått det bra sen de inkorporerat Thordén. För en halv miljon har de fått fason på en laggård med kritter och svin. Och ett hönseri ska där också bli, tänk att få vara tuppen där i. I en bastu så grann finns det kallkällevann som man kan sig få vaska ibland. Systrar och bröder, flera kusiner, barndomskamrater, de går där och skiner. Gustav han schabbar, det är ett aber, för släkta blir större för varje dag. Men ut i Herrestader har de fått det bra sen de inkorporerat Thordén. Han en lustjakt har som på böljan far, den ska alltid vara pyntad och fin. Men i Skagerrak höll den på sack med sin last utav mäktiga män. Stormen vråla och köt och blev fasen så blöt, men så lilla Melita hon flöt. Stormen där präste, Sixten han väste, om jag fick dö tror jag vore det bästa. Skuta hon krängde, axel han blängde, frukost och middag i sjön han la. Men ut i Herrestad har de fått det bra sen de inkorporerat Thordén. Vid Melitas mast, där står för din gast, vilken skuta på boj skulle se. Med min cykel jag trampar lika glad ut i Ramneskär och Herrestad. När humöret är gott ser man allting i blått. Mina vänner, så tack ska ni ha. En annan grej som har med vatten att göra. Jag har en konkurrent som heter Evert Ljusberg som brukar att dra den här. Ursprungligen så är den kommen ifrån Bohuslän. Och den går på det här viset.
Det var en dag, det var både regn, dis och dimma. Jag skulle lära min gamla svärmor att simma. Jag tog ett tag under hennes tredubbla haka och släppte taget och hon kom aldrig tillbaka. Vi går tillbaks till Evert Taube. En visa som jag själv tycker väldigt mycket om. Och den är väldigt ovanlig, Evert Taube, på det viset att det är betydligt djupare känslor än man är van att höra ifrån honom. Den heter Kärleken och vinden. Han kom som främling till en ö vid nordre strömmar, där minnet av en skärgårdsmö som skymtat i hans drömmar drog honom till en trädgårdsgrind av samma ljumma västanvind som han sett smeka hennes hår när hon var 17 år. Här under ek och oxelträd som en i stormar strida, du vildros mö från Bohuslän har blommat vid min sida. Han tänkte stilla 60 år, har flytt sen dess, nu återstår att ödmjukt öppna hennes grind och varligt stiga in. Och dörren gick, nu stod hon där, en törnrosa, en sägen. Har tidens hjul stått stilla här? Han stammade förlägen. Där stod hon som i unga dagar, med pannan lugn och blicken klar. Den samma Karin, 17 år, med sjövind i sitt hår. Då reser sig ur stugans hörn en gammal grånad kvinna. Stig in, stig in, kom inom dörren, till byn kan du snart hinna. Stig in min vän, från unga år du ser att tidens hjul det går. Och som ett hån slår vårens vind emot en vissnad kind. Det blåser samma vind idag som sjöng i våra ekar när vi var unga, du och jag, och lekte samma lekar. Just när du stod här i vår dörr, jag märkte vinden skön som förr. På avstånd har jag följt din stig och bett till Gud för dig. Se här, mitt allra minsta gull, ja, jag är farmor Boden. Och det är blott för lillans skull som jag ej lagts i jorden. Den västan vinden du han drar, han tog vår son när han blev far. Till henne där, för hennes mor, blev sorgen allt för stor. Säg ingenting, kyss endast front vår lilla Karins panna, så blir här inne mindre tomt, trots att du ej
får stanna. Kyss detta barnbarn av vår dröm. När jag gått bort blir lika öm mot henne då som förr mot mig, ty jag har älskat dig. Ja, tidigt i våras, så förra våren alltså, så var jag med en damkör till Skagen. Det var 40 tjejer och så jag. Det var jätteskoj. I alla fall så hamnade vi på en krog en kväll. Och mitt emot mig vid bordet så sitter det en dansk kille och berättar för mig att dagen före då så hade hans fru ringt upp honom och bett att han skulle köpa med sig en back öl hem. Och det lovade han ju att göra. Och körde bort till affären då och parkerade bilen. Och precis när han skulle gå ur bilen så var det som om himlens portar hade öppnat sig. Ett fruktansvärt skyfall alltså. Så han begrep ju det att går jag från bilen till affären så blir jag genomblöt. Så han började fundera på om det inte var någon annanstans som de sålde öl. Jo, så kom han på det att borta på bensinstation, där sålde de. Så han körde dit bort och så ställde bilen då så han fick ögonkontakt med innehavaren. Och så satt han in i bilen och så gjorde han så här. Och innehavaren han stod inne och kika. Så han tänkte det att han begrep inte vad jag menar. Så han började om igen. Och innehavaren han kika. Då blev han förbannad. Så han sprang ur bilen och så in till innehavaren. Och så sa han det att begriper du inte det att jag vill ha en back öl? Jo, sa han. Jag bara undrar om du ska ha ljus, mörk eller elefant. En kille som firade 100-årsjubileum förra året. Han heter Ruben Nilsson. Och han jobbade som plåtslagare uppe i Stockholm. Gav under sin livstid ut 3 diktsamlingar. Och många utav dem är tonsatta. Och den som har lite grann med vatten att göra, det är en visa som heter Andjakten, som jag tänkte sjunga för er. Visserligen kommer den från östkusten. Men... Halta skomakan där nere vid ån. Han hade en bössa, ett stort muskedunder. För han brukar jaga på lediga stunder. Men fasen vet var han har fått den ifrån. Men Kalle i Hagsätra svor vid sin själ att han miste den precis likadan. Och den gången var det för Kalle allt väl att skomakaren halta ibland. Jag och skomakan där nere vid sjön, vi skulle en dag ut på sjön och försöka att tjuvskjuta änder, vi lånte en öka. Satt åran mot berget och stötte ifrån. Just då kom en karslok och hojta och svor och började dansa en dans. Jag känner ej karn, men jag nära på tror att ökan vi lånte var hans. Och jag och skomakan var ute på sjön precis hela dagen och kajka och rodde. Vi kika i vassen och lura och glodde. Ett halvt dussin änder blev mödornas lön. Och långt fram på kvällen när vi rodde mot land, vi orka knappt röra en läm. Som väl var stod länsman och vänta på stranden och hjälpte oss bära dem hem. När vi ändå
Inne på Ruben Nilsson så ska jag ta en som är mer känd utav dem. Och den... behöver nog ingen presentation. Ja, nu ska jag rita home to you ett litet letters brev, för att tala om hur very well jag mår. Men det var ett länge sen you see som jag med pennan skrev, så jag hoppas att du understand, förstår. Många dagar har flytt sen dess jag for från Swedens land, men jag lovar dig ännu my little friend. Och fastän du mig bedrog och skämde ut dig med en namn, ska jag älska dig into my bitter end. Jag är frisk och kry till hälsan och jag har det ganska bra. Utan skryt är jag already ganska rik, för jag tjänar ganska very much medaler varje dag på Warner Johnsons factory-fabrik. Det var sorgligt som jag hörde att din festman gick to hell och att han blev killad ut av en pistol. För han kom i bråk med Degos när han gick i land en kväll. Ja, så går det till i staden Liverpool. Men nu tänkte jag som så att när det gamla nu är glömt, att jag skulle ta och fråga dig och be att du tog och reste hit, för det är drömmen som jag drömt, och för resten kan du ta din unge med. Men nu slutar jag och hoppas att du tar och skriver hit fortast möjligt, och adressen min den är Mr. Charles P. Anderson 604 B Main Street, Person City, Indiana, USA. Ni vet, om ni åker ut sjövägen ut mot Lysekil och där passerar Lysekil, så kommer ni efter ett tag till ett samhälle som heter Hunnebostrand, eller Strani. Och därifrån så kommer det en kille som heter John Alexander Jönsson, som är omskriven i en visa. Och det som finns att säga om den, det är bara det att vi får innerligt hoppas att inte alla är på det viset som det beskrivs i visan, alltså, som kommer därifrån, menar jag. Det föddes en gosse i Bohuslän, förvisso det barnet till stordåd var ämnat, för klipporna runt där i kring lär har rämnat vid battingens första förfärliga skrän. Då tystnade alla misslurar ute på fjorden, nu var John Alexander Jönsson kommen till jorden. Och släkten i Göteborg kom och skakade labb och sa, vi har hört att ni fått er en grabb. Vid döpelsen talte prästen till allmänheten, han sa, det har varit knappt här med nativiteten, men nu räcker det för den här delen utav vårt land, för nu har vi John Alexander Jönsson från Hunnebostrand. Omsider den gossen till skolan kom, bland andra små gossar att lära sin läxa, på det att han måtte förkovras och växa i vett och i lärdom så småningom. I skolan där klappar läran mång linlock i essa, men John Alexander Jönsson var inte bland dessa. Hans lärare sade stundom om klassen helt kvickt, att den kunde delas upp ut i olika skikt. Först några som jag berömmer förutan och knussla, sen har vi de mindre goda och sedan de usla, och sen har vi de som inte har lärt sig ett gram, och så har vi John Alexander Jönsson från Hunnebostrand. Hans styrka var stor och hans rykte var starkt, på havet i storm var
var han mest i sitt esse. Men även i hamn var han känd som en bjässe. Det vittnades om ifrån utrikesort. Man rensade några hamnschapp i Venezuela. Och John Alexander Jönsson fick skuld för det hela. Det tillkallades polis och så kom där en snut. Men han kände säkert till den yngling förut. Han såg sig omkring och sa: vad är detta för dumhet? En kakelugn står ju kvar i det innersta rummet. Den hade varit pulveriserad, det småsten och sand, om det varit John Alexander Jönsson från Hunnebo strand. Att flickorna föll, det förstår man ju. Han härjade vilt ibland flor och mantiljer. Det lät likadant i de flesta familjer. I alla hamnar kring haven det sju. Att nu får vi låsa dörren och dra för varje ruta. För John Alexander Jönsson är här med sin skuta. En skildring utav hans levnad när den var som störst. Det är som ett koncentrat utav kain och törst. Och räkneliga små fruar från Hull till Manilla. De viskade blygt och ömt när de vagga den lilla. Du liknar då inte papsen, ett skapande grann. Det är bara John Alexander Jönsson från Hunnebo strand. Evert Taube igen. Den här gången en visa som heter Fritjofs avsked. Jag är klar att resa, är Oskar, resa bort ifrån mitt land. Det är sorgligt, men det är nog bäst för mig. För den unga svenska flicka som har lovat mig sin hand har likväl med hjärtat dock bedragit mig. Ja, den sanning som man finner och det löften som man tror hos den flickan som man älskar med sin själ. Det är bara fantasier som i mannens hjärta gror. Ja, det vet jag nu förvisso allt för väl. Jag tog flickan med till havet, jag tog flickan ut på sjön. Jag tog flickan till min far och till min mor. Jag har smyckat hennes kammare med blommor och med grönt. Men av glädjen finns nu bara minnet kvar. För en dag vi kom till staden ville hon gå till en vän. Ja, till en flicka, det förstår ni än och var. Jag gick ut på promenaden och där möttes vi igen. Men hon hade sällskap med en annan kar. Se god dag min älskling, sade hon, var kommer du ifrån? Vill du följa mig för nu jag vill gå hem? Men jag tackade och sade du ska ej gå över ån. Efter vatten och adjö med dig min vän. Så jag råder er, gå vänner, om en flicka som man har med en annan liten flicka vill gå ut. Då är saken den att hon har möte med en annan kar. Och då skall man skynda sig att göra slut. Ja, du unga svenska flicka, du var fager, du var öm. Men tyvärr din skönhet måste ju ta slut. Dina blommor av falnat, vi har vaknat ur vår dröm. Därför ger jag mig på blåa böljan ut. Jag är klar att resa, jag ska resa bort ifrån mitt land. Det är sorgligt, men det är nog bäst för mig. Jag har slarvat bort min ungdom, men haft roligt nog ibland. Det är likväl bäst att dig beklaga sig. Jag har slarvat bort min ungdom, men haft roligt nog ibland. Det är likväl bäst att dig beklaga sig. Tack ska ni ha. Vi ska börja dra ihop det här programmet. Och göra det med lite såna här kortisar. Vi som håller på med visor, vi kallar det för visetter. Och det är de där
på några få takter som många gånger kan säga mer än de där visorna på 30-40 versen. Jag ska ge er några exempel på det där. Den här har lite grann med sjukvård att göra. Går på det här viset. Oj, oj, då sade sköterskan och tittade förvånat. Bak örat sitter febertermometern som ni lånat. Vad då, sa doktorn Tankspritt, jag som menar syster denna. Och kors, var kan jag då ha gjort utav min kulspetspenna? Sen finns det givetvis de där ekivoka sakerna också. Den här är kommen upp från Dalarna. En gammal spelman ska man ej förakta. Han gör det noga och han gör det sakta. Och om du dessutom gärna vill, så kan han göra det en gång till. Och jag ska ta och tacka för mig med en visa som ursprungligen är kommen uppe från Likavara. Skriven av en man som går under namnet Likavara Frans. Och han lär ha skrivit fler såna här underfundiga texter. Men det är den jag har fått tag i. Ännu i alla fall. Den heter kort och gott Isha Tack. Och med den tackar jag för mig för att jag fick komma hit ikväll. Och hoppas vi ses igen. Någonstans någon gång. Att vara artig, belevad, det hör liksom till. Om man i sångare kretsar skall få någon goodwill. Så därför vill jag i slutet av detta program, som allra hastigast nu, klämma fram. Isha ha tack allihopa som har hulpet te, så att applåderna liksom ett åskedöm ble. Men främst av alla så tackar jag vänner och släkt, för det var dem som applåderna väckt. Ja, när det härja och brann ner hos grannen en höst, och allt blev lågornas rov, allting fast så som löst. Och när som lagårdens länga i aska sig lagt, då stamma ägaren försynt och försagt. Isha och tack allihopa som har hulpet te. Det var en hiskelig eldsvåda det här inga ble. Men främst av alla så tacka han Buskabysmen, för det var han som hällt på fotogen. När prostes Pia i sockna hon fick sig en tös, ja då gick skvart i byn så som tusan var lös. Och alla gick där och undra vem fan det kun var. Det dopkalaset då pigan hon sa: tack allihopa som har hulpet te. Och där satt Oskar, Amandus och Efraim med. Men främst av alla så tacka hon Svante Li, för Gud i nåder vad han legat i. Tack. Ja du Kjell, vi skulle vilja tacka dig för att du har varit här ikväll och underhållit oss. Trevligt som alltid. Och så kan du få de här blommorna och smycka din kammare. Tackar, tackar. Tack, tack ska du ha. Och det var vad vi hade att bjuda på här från UTV ikväll.